Två. Kör. Så att har gått i dagens Montelopp. Jämn inledning, den nummer 5, Stronger and the Rest, öppnar allra kvickast och är på väg till ledningen. Markförlust för nummer 2, Chaggy Millpond. Tvåa är nummer 4, Nelle Atticus Big. Sedan är ett Ferdinand Opal. Och de är inne i den första svängen, ledning för 5, Stronger and the Rest. Fram i andra spår med 4, Nelle Atticus Big, som utmanar de täterna när vi kommer ur den första svängen. Luckan ner till ett Ferdinand Opal, nummer 4, Nelle Atticus Big, trycker upp tempot utvändigt. Sedan följer 3, Ninja Face, 7, Skokos Fleury. Kommer till 500 meter på 16,9, då övertar nummer 4, Nelle Atticus Big, ledningen. Större lucka ner sen till nummer 8, Prince of Laddy. Sedan i andra spår som första häst bakom 11, Jake Face, följd av favoriten nummer 10, Tea Time. Men just nu så är det två hästar som är en bra bit före de övriga. Det är nummer 4, Nelle Atticus Big, och nummer 5, Stronger and the Rest. Luckan ner till 1, Ferdinand Opal, 3, Ninja Face. Kommer till 1000 meter för ledande 4, Nelle Atticus Big Steel, börjar 1000 meter på 16,7. Sedan invändigt har vi som fjärde nummer 7, Skokos Fleury. I andra spår 3, Ninja Face. Galopp har vi för 11, Jake Face nere i kön. I andra spår sedan 9, Victor Maxim där innanför 8, Prince of Laddy. Ska luta strax på den sista bort och långsidan. Leder och drar undan, det gör 4, Nelle Atticus. Diskvalificerad nummer 11, Jake Face, Marina Ginman. Tvåa är nummer 5, Stronger and the Rest. Allt jämnt djupt ner i kön. Nummer 10, Tea Time, som sista i andra spår, har en bra bit fram till ledande nummer 4, Nelle Atticus Big, som har travat 1500 meter på en 17 blankt. Ska in här i slutsvängen. 3, Ninja Face, finns som fjärde. Det är nummer 10, Tea Time, som provar nerifrån kön, med det nummer 4, Nelle Atticus Big, som leder. Följd av Ninja Face i andra spår, däremellan hästar nu också nummer 7, Skokos Fleury, som är ute i andra spår. Mitt i slutsvängen så är det nummer 7, Skokos Fleury, som tar upp jakten på ledande nummer 4, Nelle Atticus Big. När vi svänger in mot upploppet så är det andra spår nummer 7, Skokos Fleury, som går i närkamp med 4, Nelle Atticus Big. Inne på upploppet då så är det nummer 7, Skokos Fleury, som är på väg att kliva förbi nummer 4, Nelle Atticus Big. Mitt inne på upploppet så kommer segern att bli klar för Stephanie G. Werder tillsammans med nummer 7, Skokos Fleury. Skokos Fleury gör sin nionde Monté-start och tar sin första seger. Det är Stephanie Werder som leder till seger och Per Uvgård tränar och äger. Hej, hej, grattis! Tack så jättemycket. Ja, det var en liten överraskning så här. Hur överraskad är du? Nej, men jag har ju kvalat han och jag tyckte han var jättefin i kvalet, men det är en lite känslig häst, så man måste ge han sitt förtroende och så får man hans tillbaka och ta det lugnt hela vägen. Så, ja, så brukar han ju, han kände sig jättefin till slut. Var lite osäkert mot mål om han höll på att galoppera nästan för mig, men det höll. Du zigzackade fram lite där på sista biten. När kände du att du hade seger? Ja, när jag låg utvändigt på Amanda där i sista sväng så kände jag att jag hade övertaget, men jag var lite osäker på om jag skulle dra undan vidare själv, i och med att jag vet att han kan bli lite rullig ensam. Men det gick. Stort grattis. Tack så jättemycket du. Ska vi ta ett ord med tränaren också, Per Uvgård. Grattis. Tack så mycket. Ja, vad trodde du på förhand? Ja, han är ju osäker. Men i voltstart brukar han sköta sig, så att jag trodde på chans. Men i autostart så är det svårt mån. Ja, han går ofta sulkelopp, men ja. Han har kvalat i Monté och gått 8 starter. Ja, han kvalar ju in, men då är det voltstart. Men bakom bilen så kan han nog inte gå så fort som det behövs i starten. Så där galopperar han. Men sen efter galopp visar han bra kapacitet, så där är styrka i hästen. Men idag så stämde det allt. Ja, vad är hans bästa gren? Monté eller sulky? Ja, jag ska prova en sulky också. Den har ju varit skadad länge tidigare. Så att,
Vi får se. Jag kommer nog ut i sulky själv, men. Spännande. Grattis. Tack så mycket. Det var Per Uvgård som tränar och äger dagens andra vinnare. Sirocco Skocco Flör.